Sverige fortsätter med bra intentioner och bryter bollen ganska högt, aggressiva och kommer till halvlägen fortfarande, eller i alla fall där det kunde blivit något. Han ger, ja, han avslutar och han gör 1-0 för Estland. Tredje gången gilt för Anje. Den målfarligaste av de estländska spelarna slår till via stolpen och in i mål. Och får visa sina supportrar att den där målformen som han har haft på slutet, den håller i sig. Ja, när man sitter och säger att Sverige gör det ganska bra, då kommer en enkel boll upp. Lång boll in bakom Brorsson och Joakim Nilsson som inte riktigt orkar hålla undan Anje. Är ju naturligtvis lite för snäll här, Jocke Nilsson. Ja. Alldeles för snällt försvarsspel. En bjässe, kommer jag ihåg honom från han var i Kalmar också. Han är den styrkan han har, men han måste följa med hela vägen här, Anders. Ja, det är helt klart så. En lång boll bara från backlinjen in bakom svensk backlinje ska inte få ge mål. Besvikelse.